Den offentliga ekonomin är av intresse för alla som bor i Finland. Välfärdssamhället kan betyda olika saker beroende på i vilket land vi rör oss. Men för Finlands del så betyder det att vi har en stor välfärd för medborgarna i landet. Det betyder att staten betalar för en hel del som vi uppfattar som självklarheter. Till exempel är sjukvården gratis, hälsovården är gratis och utbildningen är gratis. Det här har lett till att finländarna har en hög utbildningsnivå jämfört med många andra länder. Dessutom så är vi bland de friskaste människorna i världen. Det här om något stärker ju Finlands konkurrenskraft när vi ska tävla med andra länder. Hög utbildning och friska arbetstagare, det är sådant som är positivt för handeln. Dessutom har Finland blivit vald till världens bästa land av Newsweek i USA. Och det här är något som vi kan vara extra stolta över. Och väldigt många menar att detta är vårt välfärdssamhälle som gör att Finland är ett så bra land att bo i.